Okej, dags att sätta igång igen. Och vi hade precis kommit till multiplikation av listor som representerar polynom. Men vi gör en liten mellansteg här med några bilder på Jamboard. Jag vill bara nämligen på något sätt sammanfatta vart vi har kommit hittills. Så något förenklat kan man karaktärisera de här fyra typklasserna med hjälp av den binära operator som de lägger till. Så vi har additive som har plus. Vi har addgroup som har minus. Vi har multiplicative som har gånger och vi har mulgroup som har division. Så alla de fyra har så att säga samma mönster på sin typ, A till A till A, men de har förstås lite olika egenskaper. Och för plus har vi också en nolla. För minus har vi också unärt minus, inversen, recip, eller inte recip utan negate. För gånger har vi också en etta. Och för delat med så har vi också recip, då, den inversen, den multiplikativa inversen. Om vi tar och går ett snäpp fram här så kan vi också definiera, först och främst notera att när det står addgroup så är det egentligen addgroup har både addition och subtraktion i sig. Och på motsvarande sätt, det är det som är det röda här då, på motsvarande sätt är mulgroup både multiplikation och division. Så den är inte bara division. Så en division är tillägg till den multiplikativa delen. Och om man grupperar dem i något större grupper, att man tar både additive, addgroup och multiplicative, så får man begreppet ring. Och tar man alla fyra så får man en kropp. Den algebraiska strukturen kropp, som kallas field på engelska. Så det vi har sett hittills, vi har byggt upp de här olika och det är förstås så att när man letar efter instanser att implementera Haskell så finns det fler instanser för additive eftersom det är färre krav än om man lägger till också addgroup eller också kräver att det ska vara en ring eller field. Så reella tal uppfyller alla dessa, men inte många andra värden. Så att ibland kan det vara vettigt att bara arbeta med ringar eller till och med bara addgroup eller bara additive. Och sen pratade jag om det här med att man kan se på en typklass som en mängd av typer. Och det vi har sett hittills är egentligen först att vi hade bara ett enda värde i mängden, vilket var en enda typ i mängden och det var reella tal. Det var den första instansdeklarationen och den går från en tom mängd till en mängd med ett element, vilket är ju en ganska stor förändring i sig, men det är inget revolutionerande. Sen när vi la till den här funktionsinstansen, då får vi plötsligt till exempel R till R, men också bool till R eller flerargumentsfunktioner. Det var för att den instansen var parametriserad. Så länge om vi har en instans för en typ som R, så kan vi alla funktioner till den typen, till exempel till R eller till R, är också instanser. Och det kan användas rekursivt så vi får flera. Och sen introducerade vi precis innan paus den här typen för polynom eller power series. Och den har också en parameter, så power series med koefficienter, alltså potensserier med reella koefficienter. Eller precis innan vi gick på paus sa jag, vad händer om man har potensserier med potensserier som koefficienter? Ja, det som händer är att man kan tolka det då som två variabel polynom, alltså polynom i x och y till exempel. Man kan också kombinera de här instanserna på andra sätt. Vi kan ha funktioner till polynom med reella koefficienter. Eller vi kan ha polynom där koefficienterna är funktioner. Notera att funktion från bool till R här är också en numerisk typ från funktionsinstansen. Och i praktiken så är en bool till R två reella tal. Det är ett reellt tal för false och ett annat reellt tal för true. Så det är isomorft med par av reella tal. Så man kan till exempel använda typen bool till R för att representera komplexa tal eller för att representera ett värde och dess hastighet eller något annat. Så alla de här typerna och många till, det är ju oändligt många då, har vi petat in i klassen additives mängd av typer genom de instansdeklarationer vi har sett hittills.
Okej, det var den biten som är svårt att skriva i Emacs. Nu till en liten bit matte för att komma fram till vad borde vi skriva för högerled i definitionen av MUL-L. Så här har vi då en definition på den syntaktiska sidan. Vi vet att vi har en lista som inte är tom och vi har en annan lista. Den är för sig också inte tom, men det kanske vi inte behöver utnyttja. Och här vill vi på något sätt leda oss framåt genom att veta vad det här betyder semantiskt. Så vad menar jag med semantiskt? Jo, vi vet att den här listan x följt av xs, den står för eval av x kolon xs. Vilket är, ja, jag kanske ska sudda här och skriva a istället, för annars blir det lite förvirrande. För vi brukar använda variabeln x till någonting annat. Vi kan skriva a, as. Och ska jag på samma ställe göra det här. Alltså a, as av x. Alltså funktionen som vi får om vi evaluerar det här polynomet på en viss punkt x. Jo, det är a plus x gånger eval as x. Och notera att det här uttrycket här är en funktion och därmed så är hela det här uttrycket ett reellt tal. Jag kan ju skriva ut de typerna kanske. Funktionen, ja, det kan ju vara andra typer också. Det behöver inte vara just reella tal, men för enkelhets skull tänker vi på reella tal här. Denna typ R till R och därmed så har vi då en typ här som är R. Och den typen R är också typen på X och typen på A. Så att additionen som finns på i det här uttrycket är addition av reella tal. Okej, så om vi leds av den här intuitionen så betyder det att vi ska multiplicera ett värde som vi kan kalla för, ja, alltså ys här kan vi tänka sig representera ett annat tal, y. Så det här är på något sätt representerat av något värde y. Ja, vi behöver inte trassla till med vad det representerar, utan vi kan helt enkelt skriva ut vad vi förväntar oss här. Det vi förväntar oss är att a kolon as, oj, suddas, mull l, det är den enelementslistan a. Där är det egentligen, vi kan utnyttja evalgrejen i nästa steg. Enelementlistan a följt av en lista som börjar med 0 och sen har as som nästa del. Så det jag har skrivit här är egentligen att addition på listor av koefficienter kommer att plussa ihop a med 0 och sen tar den här listan slut och då en tom lista plus as är lika med as. Så att den här listan plus den här listan är lika med den här listan. Så i nästa steg så förväntar vi oss att den algebraiska regeln för distributivitet ska gälla. Det vill säga, om vi multiplicerar en addition, sorry, det var inte meningen att kladda där, det var fel penna. Om vi multiplicerar en addition så ska vi kunna distribuera ut den multiplikationen över de två komponenterna. Så det här ska vara lika med ett mull L av listan A med YS plus ett mull L av 0 kolon AS med YS. Så jag har alltså, om vi nu tänker oss distribution här, så har jag alltså förenklat uttrycket till den del som motsvarar den gången YS och den del som motsvarar den här delen gången YS. Sen har vi det här som en liten parentes. Det kan vi lägga som en röd parentes här. Så nästa steg i vår beräkning är här nere. Så mull L av en lista med bara ett element. Ja, vad ska den göra då? Den ska, om vi tänker efter vad det är, så det är alltså en konstant gånger ett polynom. Så då borde alla koefficienter i polynomet multipliceras med den konstanten. Så jag kommer att kalla det för scale L.
A, YS. Så den här termen ska alltså motsvara den här termen. Multiplikation. Så jag uppfinner en ny operator som vi också måste implementera. Men den är också lätt att implementera separat och den kommer att användas även nästa vecka. Och sen tar jag i det här steget som då motsvarar den här termen där vi har x gånger. Så utnyttjar jag att vi vet att det ska bli x gånger. Det vill säga vi kan bryta ut ett x och bryta ut ett x motsvarar att bryta ut den här nollkolon. Så det jag skriver här är att det här är plus nollkolon mul l as ys. Så jag har alltså tagit den här delen av uttrycket och flyttat ut nollkolon hit. För det här är alltså x gånger och med multiplikation, vi vet att multiplikation är associativ. Jag kan ta x gånger utanför istället. Så vad har jag gjort nu? Jo, jag har fått ett uttryck som jag fortfarande behöver implementera, men det här är bara ett rekursivt anrop till min mull-l. Då kan man alltid behöva man fråga sig, har vi anropat det på en mindre argument? Och det kan vi se att ja, AS här är en del av vår första lista. Så vi har tagit oss från en längre lista, A kolon AS, till en kortare lista. Så till slut kommer antingen AS att ta slut och vi kommer att få basfallet när listan är tom. Eller så kommer den här att hålla på i all oändlighet, men då är å andra sidan polynomet en potensserie och vi ska hålla på i all oändlighet. Så det här är det uttrycket som vi vill ta tillbaka till Haskell-filen. Dit jag nu hoppar. Så istället för efter paus så har vi kommit fram till ett av fallen, nämligen att om det här är A av A och AS och sen har vi ett vilken lista som helst YS, så vill vi att det ska vara scale L A, alltså multiplicera alla koefficienter med A plus, och jag, för att vara tydlig här så skriver jag inte plus utan jag skriver add L. Så vi har add L av två listor. Ädel har vi definierat tidigare. Två listor som är den här listan och sen noll följt av mull L av AS YS. Så det är alltså precis det som vi skrev på sliden. Första steget kan vi kolla, är det här typkorrekt? Okej, den tycker det är typkorrekt fast den gillar inte att scale L inte existerar. Så scale L behöver vi skriva in. Så den är vi börjar med samma typ här, multiplikativ, och så tar den en konstant A. Den tar en lista av A och ger en lista av A. Så den har alltså en asymmetrisk typ, en konstant och en lista till en lista. Scale L av den här konstanten, jag kan kalla den för C till exempel, och så en lista AS. Ja, då vill jag multiplicera alla med A med C, så jag kan skriva map C gånger över AS. Okej, och nu var det någonting ni inte gillade. Jo, det var min nolla. På Jamboard så skrev jag nolla, men jag har ju här ett typklass, så att zero är definierat som en metod som har den mer generella typen. Så jag behöver skriva den där. Och då är det ett steg kvar. Den klagar på att den inte kan lista ut hur man gör additive här. För jag har sagt att det här ska fungera för alla multiplikativa typer. Men sen har jag plötsligt använt add. Så att det funkar inte riktigt. Jag behöver både additiv och multiplikativ. Och det enklaste sättet för mig att få in både additiv och multiplikativ är att kräva att det här är en ring. Ring A. Ring A. Okej. Och nu säger den då att vi kan inte lista ut add group missing from the use of mul p. Ja, för att nu har jag då krävt att operatorn ska ha en ring och då kan jag inte i instansdeklarationen nöja mig med att typen A bara har A. För notera att jag använder alltså multiplikation här, men också i addL använder jag addition. Så att den här är för svag, det här kravet. Så jag måste kräva en ring även här.
Så, nu klagade den inte mer. Och jag tror inte jag har error i här heller. Så det här borde betyda att jag kan multiplicera polynom som listor av koefficienter. Så om vi till exempel tar polynomet 0, 1. Faktum är att det här är så pass intressant polynom att det kommer jag att definiera här. Så xp är lika med detta. Vad har det för typ? Ja, det är en, för varje ring A så kan jag få ett polynom över A. Så jag använder 0 och 1, så det är både additiv och multiplikativ. Jag har inte egentligen add group som krav, men det är kortare att skriva ring, så jag skriver det här. Så låt se om det här går igenom. XP, vad händer nu? Jag råkade trycka page up tror jag. Så XP är polynomet 0, 1, alltså konstant 0, koefficient 1 framför x. Och tanken med att kalla den för xp är ju att det på något sätt motsvarar då är det polynomet x. Så om jag tar xp gånger xp, okej, då står det non-exhaustive patterns in function mullel. Och varför då? Jo, för som jag sa, jag fokuserade på ett fall här, men det är ju inte det enda fallet. Vad händer om mullel får en tom lista som första argument? Någon som har ett förslag? Tom lista, ja, precis. Tom lista motsvarar 0, så att resultatet bör bli 0. Nu vet jag inte var jag scrollar iväg ifrån här någonstans. Ja, så att det här är tomma lista, eller jag kan skriva 0. Okej. Could not deduce added. Jaha, just jag kan inte skriva 0 faktiskt, för jag har inte gjort instansen för listor utan bara för p. Okej. Så att multiplikation 0 och vad som helst är 0. Nu då borde det gå att multiplicera med xp med xp. Ja, och då ser vi det polynomet som har 0, 0 och 1 som koefficienter. Och man kan ju då, om jag nu skriver let x är lika med, för att få det ännu kortare, lite lokalt, så kan jag skriva x gånger x plus 2 gånger x plus 1. Och då får jag då 1, ja, 1, 2, 1. Och jag kan också skriva saker som det här tidigare uttrycket r1 av x. Oj, nu ska vi se, vad hade jag? Add group. Ja. Någon instans har jag inte gjort den. Vi kan testa vad. Ja, det är subtraktionen som inte finns här än. Okej, men det är en bra påminnelse då. Att för att kunna göra allt vi vill göra med polynom så vill vi också ha instans, inte bara additive, utan också add group. Så vi kan föra in den här, kan vi se. Lite mittemellan. Så instans add group. A medför add group. P av A, where negate är lika med negate P. Vi kan säkert knycka en lista och ändra den lite grann här. Lite kortare P också var det add group, men strukturen var i alla fall liknande. Och negate P, ja, vad gör vi om vi vill ta minus ett polynom. Och då blir det ett minustecken framför alla koefficienter. Så negate p av p och en lista. Okej, vi kan göra det i två steg. Det är p av negate l av den där. Och negate l är väldigt snarlik. Var det någon som hade någon fråga eller hörde något? Sorry, micken. Okej. Negate L är lika med map negate. Så nu kan vi prova R1 av XP. Så vi hade alltså R1, om vi nu ska påminna oss. R1 var en funktion som räknade ut x minus 1 i kvadrat. Och x minus 1 i kvadrat, ja, det är då 1 minus 2x plus x kvadrat. Så det verkar ju fungera som det ska.
Och jag sa ju det exemplet också, man kan göra intressanta eller konstiga saker här. Vi kan ju ta ett polynom där vi har x som konstant term och x som, eller jag kan säga 2 gånger x som nästa term. Och då får vi alltså ett polynom där koefficienterna är polynom och det kan användas för att representera polynom i 2 variabler och så vidare. Så det är lite intressant att man kan med hjälp av instansdeklarationerna använda dem rekursivt också. Okej, det här var då om man återgår till planen längst upp. Reverse plan, så. Power series, nu har jag inte importerat alla operationer, men några av dem i alla fall. Och sen för att vi ska se lite grann exemplet med derivative streams, vilket var ju en av de nya sakerna den här veckan. Och då får vi en liknande utveckling långt ner här. Hoppar till den andra filen. Så, derivative streams. Så tanken här är att vi har en annan instans för listor. Det är fortfarande listor av tal, men här ska talen inte representera koefficienter i en potensserie, utan derivatan i noll. Så derivatan, ja, vi kan säga alla derivator i punkten noll. Så det är fortfarande en lista av koefficienter eller en oändlig lista ofta, men så vi kan för att hålla isär den från de andra listorna definiera en new type som vi kallar för derivative stream, DS. Och den har en konstruerare DS då och den har fortfarande en lista AI och det är samma deriving av show och EQ. Okej, den finns på plats. Och sen vill vi göra då de här olika instanserna. Vi vill kunna addera sådana listor av derivator och vi vill kunna multiplicera dem och subtrahera dem och så vidare. Och det, motivationen varför vi vill ha de här, det var det som vi pratade om på förra föreläsningen, det är Taylor-serier och approximation av polynom. Och också att man kan använda de här alternativt som lösning av diffekvationer. Så alla derivator i punkt 0 är liksom intuitionen för vad vi vill att det ska representera. Och då är frågan, hur adderar vi sådana? Så att hur gör vi addition av DS? Och då är det, addition är ju en tvåargumentsoperator, så den har typen ungefär så här. Och den får en DSXS och en DSYS. Och den måste ge tillbaka en DS av någonting. Och då är det faktum är att derivator, derivering är linjärt så att koefficienterna kommer att ändras på precis samma sätt här som de ändras i fallet med polynom. Så vi kan återanvända samma addL-funktion. Så utan att implementera om den inre funktionen kan vi bara använda den här. Och på samma sätt, och då kan man ju notera då addL, om vi går över hit och kollar på addLs definition. Så ser vi att vi måste ha ett krav additive för att den här typen ska gå ihop. Eftersom addL i sin tur kommer att addera koefficienterna. Så det är typen på addDS och då måste vi ha en motsvarande zero DS. Zero DS och den blir bara lite kortare typ. Och det blir då en DS av en zero L. Ska vi se om vi hade inte definierat zero L ens. Det kanske vi borde göra. Zero. Där kan vi säga zero L. Och sen säga zero L lika med tom lista. Bara för att vara liksom symmetriska och återanvända den koden. Så varför är det zero? Jo, om vi har en funktion som är konstant noll. Så inte nog med att funktionen är noll, dess derivata är noll, andra derivata är noll, tredje derivata är noll, allt är noll. Så då kan vi lika gärna representera den som den tomma listan. Okej, med de här två i vår hand så kan vi göra en instansdeklaration. Om A är additiv så är DS av A också additiv. Och
det blir den här triviala deklarationen då att 0 är lika med 0 ds och plus är lika med add ds. Och nu kan vi ju redan testa saker som att om vi skriver ds av listan 1,1 eller 1,2 blev det här. Och så vill vi addera den till 1. Okej, 1 har vi inte definierat. Vi får addera till 0 då. Ja, så det som addition till 0 gör är ingenting. Men här har vi då använt redan både instansdeklarationen, både definitionen av plus för ds och 0 för ds. Så nästa naturliga steg är multiplikation. Och den är lite mer intressant då. Jag tror jag kommer att... Ja, vi skriver om dem på nytt. Vi vet att vi kommer att behöva 1 för ds. Och det är inte additive då. 1 på ds kräver att den är multiplikativ. A gör att vi har ett ds av a. Och vad är den? Ja, då måste man kanske tänka efter ett snäpp. Så då kan vi i alla fall skriva ds och så skriver vi 1l. Och frågan är, ja, det är bättre kanske att skriva här konst, ja, vi kan skriva 1L. Det är bara det är lite förvirrande att ha två olika. Vi hade, ska vi se här, 1L, 1P. Okej, vi definierar aldrig någon annan namn där heller. Så vi kan definiera 1L, den är inte upptagen än. Så 1L ska det vara, givet att vi har ett multiplikativ A, så ska den vara en lista av A. Så då måste vi tänka efter. Alltså idén här är att det här ska vara en konstant, jag skriver engelska, constant function returning 1. Så om vi har en... Det är det som är tanken någonstans i bakgrunden, en konstant funktion som returnerar 1. Så själva funktionsvärdet är 1 och resten är 0. Alla derivator är 0. Så vad är det som händer om vi skriver så? Ja, då klagar den för att vi har inte, här har vi försökt använda typklassen, men listor har vi inte gjort instans för. Så det här är alltså den underliggande 1, vilket funkar bra, men listan 0 är alltså en 0L. Så att det vi säger är att den konstanta funktionen i 1, dess värde är 0, är 1, men dess derivata är 0 och alla andra derivator är 0. Okej, för att få en konkret bild av det kan vi ju fråga oss då, vad är 1L? Ja, 1L är då den enelementslistan med bara en etta i. Men det kan vara tydligare att läsa ut det här. Plus derivatives. All derivatives. Okej. Okay. Och sen har vi då slutligen den mer intressanta funktionen mull ds. Och jag kommer redan från början att skriva att den behöver ring här. Vilket den kräver. I alla fall additiv och multiplikativ. Och mull ds. Då har vi som vanligt en konstruerare. Vi har några koefficienter och några till koefficienter. Vi måste returnera en ds med. Ja, nu är det lite lurigt här då att mull-l är upptaget. Vi har använt mull-l redan. Och som vi kommer att se senare, det är inte samma regler för multiplikation här. Så vi kan inte kalla den mull-l. Så jag kallar den för mull D. Det är bara ett namn för att hitta på någonting. Så vi behöver en till version som har samma typ som mull L här uppe. Jag kan kopiera den typen. Mull D har samma typ som den, men den är inte samma operation. Så här ska vi alltså definiera en multiplikation av två listor av derivator och inte två listor av koefficienter för polynom. Men vi kan tänka på ungefär samma sätt. Eller ja, vi kan försöka resonera fram till vad den ska vara i alla fall. Så om vi tar enkla fall först. Om vi får en tom lista och en annan lista.
så handlar det om multiplikation med nollfunktionen. Och då blir det som förut nollfunktionen. Så här är de helt överens. Om någon av de här listorna är tomma så blir det bara tomt. Om ingen av dem är tomma, ja, då har vi ett värde här som vi kallar då för AS. Och det här värdet har ett första värde A. Och sen har den en lista av derivator AS prim. Det andra värdet kan vi kalla BS. Och det har ett värde B och en lista BS prim. Så här har jag alltså med hjälp av Haskells pattern matchning gett namnet AS, A och AS prim. Så att A är lika med head AS och AS prim är lika med tail AS. Men vi vet också att tanken med derivatalistorna är att svansen ska vara alla derivator. Så att tail här är samma som deriv av AS. Kom ihåg att deriv på polynomsekvenser måste multiplicera med tal. Men här, med den här representationen, så behöver inte tail göra någonting. Vi har antagit att vi redan har gjort de multiplikationerna. Vi representerar dem direkt som de koefficienterna som är derivator. I alla fall, vi har de här två tripplarna, eller de två listorna med tre olika namn. AS, A, AS prim, BS, B, BS prim. Och vad ska resultatet vara? Ja, det som är tanken här är ju då att det första värdet, så att head av, ja, vi kan skriva det så också, M kolon MS. Så head av mull, ja, vi kan skriva det så, mull D AS BS ska vara lika med head av AS gånger head av BS. Så att den här kravet är alltså för att funktionerna, listan av funktioner vi ska ha ska ju vara först nollte derivatan, alltså inte en derivata, och sen första derivatan, andra derivatan. Så det första elementet, m här, är faktiskt nollte derivatan. Så att vi kan skriva where m är lika med a gånger b. Och notera att här använder jag att typen a är en ring, det vill säga har multiplikation i sig. Så det här är en multiplikation av den funktionsvärdet. Okej, okay, och sen måste jag definiera vad ms, det är nog bättre att kalla den ms prim här. Vad är ms prim? Jo, orsaken att jag kallar den för ms prim är att det är derivatan av resultatet. Så att tanken här är att det ska vara tail av mull d as bs. Och jag vet att idén med tail här är att det ska vara deriv, alltså derivatan av mull d as bs. Och jag kommer inte bevisa det här, men det trevliga med derivatan är ju att den uppfyller den här homomorfin. Så att vi vet att derivatan är att derivera AS separat och derivera BS separat och addera upp dem. Så att vi förväntar oss ett resultat som är addition av listor av multiplikation med vår mull D. Notera att det är inte mull L här. Så vår mull D av, och sen måste vi då kombinera derivatorna på antingen den vänstra sidan eller den högra sidan. Så om vi först tar derivatan till fram så är det AS prim och BS. Så det här motsvarar väl alltså normala deriveringsregeln, så är det någonting som med F gånger G prim lika med F prim G plus och F prim gånger G plus F gånger G prim. Så det här är den första termen då. Det här är alltså add. Om jag nu indenterar en aning så kan jag känna igen mig här. Så det här är add av den här produkten. Och det visar sig då att då av symmetriskäl så bör den här vara AS och BS prim. Kan vi kanske indentera sådär ungefär. Så då kan man undra, det här borde gälla algebraiskt, men frågan är den här en produktiv definition? Kommer den att fungera? För vi anropar add L, vilket ju kombinerar de här två sekvenserna. Men sen anropar vi oss själva rekursivt.
Och då behöver man alltid fråga sig, anropar vi oss själva på ett mindre argument? För annars kan det bli en oändlig loop. Men AS-prim här är faktiskt svansen av AS. Så vi har tagit bort ett element på AS, så den är lite mindre. Och den andra är konstant. I det andra fallet så är det BS-prim som är mindre. Så till slut, om vi har ändliga listor så kommer vi antingen att tugga av AS tills vi kommer hit eller tugga av BS tills vi kommer i det fallet. Om det aldrig kommer till slutet, då har vi en oändlig ström. Men även i det fallet kan man bevisa att den här är produktiv, det vill säga att den kommer att ge värden hela vägen ut. Okej, låt oss se om jag har gjort något fel här någonstans. Nu verkar det som att den här typcheckar, det betyder att jag ska kunna göra en instansdeklaration. Nu är det då för varje ring av koefficienter så ska jag kunna göra en multiplikativ instans för ds. Jag byter rad här och då är det one som ska vara one ds. Och gånger ska vara mull ds. Okej, det verkar typchecka i alla fall och det betyder att jag borde kunna definiera något exempel. Det hade xp förut, vi borde kunna definiera xd. Så för varje ring A vill vi kunna definiera ett ds A. Så hur kan vi representera, på i alla fall intuitivt, polynomet, det här är alltså identitetsfunktionen, id av 0, listan ska vara id av 0, id prim av 0, id bis av 0 och så vidare. Någon som har ett förslag på vad högerledet ska vara, förutom ds? Jag har ju en liten specifikation här. Vad är id av 0? Jo, det är 0, alltså 0. Vad är id-prim? Alltså identitetsfunktionens derivata. Ja, det är ju funktionen som konstant ger 1. Och faktum är att jag har redan en funktion som ger konstant 1 och den kallade jag för one. Ja, okej, okay. Jag har one l här uppe. Av symmetriskäl kanske jag borde kalla den för 1D, men nu heter den 1L. Det vill säga, derivatan av identitetsfunktionen i 0 är 0. Och dess första derivata, ja den är precis samma, eller dess alla andra derivator är precis samma som derivatorna av den konstanta funktionen 1. Okej, då kan man titta på det här då. Vad är XD? Ja, det är 0, 1, vilket faktum är att det ser väldigt likt ut XP. Men om man multiplicerar de här så ser man lite grann av vad skillnaden är. Så om vi tar xd gånger xd, då får vi 002. Medan om vi tar xp gånger xp får vi 001. Så vad är det här? Jo, den här xd gånger xd säger att x kvadrat har värdet 0, derivata 0 och andra derivata 2. För det blir 2 gånger 1 gånger 1. Medan polynommultiplikationen så är det då koefficienten är 0, koefficienten är 0, koefficienten är 1. Så här får vi vi kan skilja ut de här två representationerna i tredje snäppet här. Och då kan man ju tänka sig vad händer om vi multiplicerar xd med sig själv flera gånger, säg 4 gånger. Och då är man uppe i en massa derivator som är 0 och sen är det uppe i 24, vilket är då 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. För att koefficienten, exponenten 4 flyttas ner 4 gånger och multipliceras med. Det blir ett mindre i varje steg. Okej, nu har vi bara 5 minuter kvar, men det vi har kommit fram till så här långt är att vi har alltså implementerat, om vi går tillbaka till planen, implementerat numeriska klasserna så att säga från scratch, additive, add group, multiplicative, mul group och därmed också ring och field.
Vi har fyllt i vissa instanser för funktioner, power series och derivative streams. Och det som vi inte har gjort, som vi gjorde på tidigare föreläsningar, var ju att implementera, vi kan säga här, to do är deriv och integ. Men i övrigt så har vi implementerat de flesta av operationerna. Ja, man kan väl också kunna vilja ha division. Men vi har gått upp till ring, det var min målsättning här. Så att det här visar då att dels har ni fått se lite grann av vilka felmeddelanden man stöter på vägen och hur man kommer runt dem. Men det visar också att vi kan bygga upp tolkning av till exempel listor på flera olika sätt. Och jag vill avsluta här med att byta över till Jamboard igen. Ska vi se om jag lyckas göra det på ett smidigt sätt. Där har vi en Jamboard. Så vi hade pratat om typklasserna. Här är det en sida till som visar den här mängden av typklasser. Och här har jag fyllt på DS-delen av skärmen. Klippet kan vi se att jag har fyllt på den här nedre delen. Jag har gjort en DS-instans, vilket gör att jag kan ha derivataserier av tal. Jag kan ha derivataserier av funktioner eller lite vad jag vill. Jag har inte gett instansen för funexp. Men som ni kan föreställa er, jag kan också tala om hur man gör addition av funexp. Och så fort jag har gjort det så kan jag ju få derivataserier av funexp. Jag kan få polynom med koefficienter som är funexp och jag kan kombinera de här på alla möjliga olika sätt. Så det är den ena biten att jag har nu steg för steg utökat det här molnet av typer som har blivit additive och ring och så vidare. Och om jag nu vill knyta tillbaka till det som vi pratade om på förra föreläsningen så har vi den sista sliden här. Och det var det här med derivative streams koppling till Taylor-serier. Eller McLaurin-serier. Så här har vi ett diagram med en massa pilar. Jag tänkte ta ett par minuter att prata om dem och se om vi känner igen oss. Så de här pilarna är homomorfier. Det är alltså sätt att ta sig från den ena typen till den andra som också bevarar operationerna. Så vi har på förra föreläsning pratat om DERALL. Som var alltså sätt att från en funexp ge en derivataserie av funexp. Det vill säga funexp, den ger tillbaka samma värde, sen dess derivata, andra derivatan, tredje derivatan och så vidare. Om vi har derivatorna så kan vi applicera eval på allihop och få funktioner i vår derivatasekvens. Så map här är den vanliga listmap. Ja, egentligen så borde det inte vara, det är inte strikt sett listmap här för att det borde vara innanför DS-konstruktionen. Sen tar vi alla dessa och applicerar dessa funktioner på noll, som jag gjorde med id som ett exempel. Då får vi i slutändan en derivataserie av bara vanliga reella tal. Och det var det här exemplet med xds gånger xds var 002 till exempel. Det är en sån där derivataserie av reella tal. Men vi hade också från början kunnat gå från våran funexp direkt till en potensserie. Den finns också i kapitel 6 i boken. Den kallades för eval-p. Jag kan alltså ta det syntaxträdet som beskriver ett uttryck och göra den här som jag ibland kallar för bytecode. Alltså den mellanliggande representationen som är emellan ett helt syntaxträd som kanske är Java då. Det här är Java bytecode och så här är någon slags maskinkod som är semantiken i slutändan. Men jag kan också komma till samma, om det i alla fall om det är ett polynom, jag kan komma till det genom att gå via derivataserien, köra eval, apply noll och sen dividera med factorial skriver jag här. Alltså jag tar var och en av koefficienterna och dividerar med en fakultet om det är på n-positionen. Och jag kan också på motsvarande sätt gå tillbaka och multiplicera med en fakultet. Så att potensserien och derivataserien är väldigt nära numeriskt sett. Ibland är det mer praktiskt att jobba med den sidan, ibland mer praktiskt att jobba med den här sidan. Och det är inte alls självklart när man först ser de här begreppen och introducerar potensserien att det ska finnas en sån här nära koppling, att man kan komma till potensserien via derivatorna eller tvärtom. Men det är lite skoj. Och sen den där eval av potensserien,
är ju då den kombinerade funktionen som först gör ett polynom och sen gör om det till en funktion. Så det här illustrerar lite grann hur alla de här olika typerna med DS och PS och RTR och Eval och så vidare, hur de hänger ihop. Och det är ingenting som jag kommer att gräva djupt i eller så att ni ska kunna det utantill eller något, utan det är mest att det kan vara ett sätt att förklara vad Taylor-serier handlar om. Att se att det är som ett sätt att först ta ut alla derivator, evaluera dem, syntaktiska derivator, evaluera dem, lägga dem vid nollpunkten och sen dividera med factorial. Okej, det var precis vad jag hann med. Vi har sett Haskell-utveckling av alla dessa tre olika sorters instanser och försökt också knyta ihop dem till potensserier och Taylor-polynom. Okej, tack för mig. Hej.